Ja, tjena Hulten. Eller Hult. Hult fucking hatar alltså. Alltså du kollat rätt mycket på dina klipp. Jag tycker faktiskt att du är riktigt jävla rolig om jag ska vara ärlig. Du har gjort jävligt många kvällar alltså. Jag har skrattat sjukt mycket åt dina klipp. Faktiskt, de är riktigt roliga men jag börjar ändra lite uppfattning om dig när du börjar hoppa på folk. Med namn och sådana här personangrepp och sånt. Det är väl lite väl. Jag har aldrig hoppat på en. Ja just det, jag hoppade på en 14-åring. Kommer det där snart. Du snackar rätt mycket om i dina video att först säger du liksom att jag är kort. Du är inte medveten om att jag är 1,90 lång va? Jag tror det är typ längre än vad du är. Vad säger du mer? Du säger att vi har fake-tävlingar som Nisvet. Bland annat. Han är inget emot Nisvet längre. Jag tror inte han gör några tävlingar just nu. Varför gör han inte det? För att han har ingen spons på dem. Jag gör lite tävlingar va? Bland mina keps-tävlingar. Caps of Sweden. Sponsrar mig med dem. Jag har just en tävling med 10 caps här. Sponsrar med dem. Om du hör sponsrar, det är han. Det är egentligen, det är egentligen hans tävling, bara att det ligger på min Facebook så att den sprids. Eftersom jag har mycket följare liksom. Vad säger du mer? Du säger att i slutet av din film säger du så här: Gustav för helvete, dra och skaffa dig ett jobb. Ja. Det var ju jävligt smart sagt. Jag ska få se min arbetströja här. Vad står det här? Ser du dåligt? För jag, nu när vi ändå ska donera saker då så tänkte jag att om du ändå så dåligt kan jag donera mina Ray-Ban till dig. Om du vill ha dem. Eller? Vill ha dem? Björklunds fasad och måleri, din dumma jävel. Vad trodde du att det stod? Var tror du jag jobbar? Ja, jag har ett jobb. Du snackar ju så jävla mycket skit. Liksom, du sitter och har på dig någon jävla keps. Har du haft den sedan du var 12 eller? Ja. Eller du, just det, du kanske haft den. Hade du på dig den då när du misshandlade den där lilla killen som var 12-13 år som gick i sjuan också? Jag skiter om du var 16-17 år för jag har hört väldigt mycket rykten och folk har skrivit till mig att du har sparkat på honom när han låg ner. Sparkat honom i ansiktet bland annat. Jag känner rätt många i Västervik. Många som faktiskt vet om den där händelsen. Jag tror faktiskt det är ganska sant. Men jag vet inte. Det har inget med saken att göra. Nej just det Gustav. Du har ju hotat en 14-åring. Du är ju sånt jävla svin. Dubbelmoral. Mm. Ja det är det ju. För att jag kommer ju borra 54 hål i hennes käke. Jag ska ringa och boka ett rum på akuten åt dig. Ja det är Gustav här. Tjena. Har du ett rum på akuten? För jag har borrat 54 hål i käken på en liten 14-årig flicka. Kan vi komma in om 2 timmar tror du? Ja, hon behöver bara ett rum. Ja, just det. Ja, bra. Nej, bäst är ingen tandläkare mamma. För jag ska ju sluta alla hennes tänder på en 14-årig tjej. Ja, högst roligt. Glimten i ögat. Man måste kunna driva lite med folk. Hur seriöst liksom låter det där? Ärligt talat, hur seriöst låter det? Hur ofta har inte alla ni folk på Facebook sett att jag har skrivit saker i folks kommentarer och sen typ inlägget under, eller kommentaren under min egen typ, haha. För att jag driver. Folk fattar att jag skojar om det där. Men tydligen inte nu efter dina sexiga jävla inlägg. Nu har ju du börjat, vi betalar ju aldrig våra hotellrum säger du. Nej, när vi är på barturné gör vi inte det, för då står ju de för det, för att de vill ha dit oss. Annars så brukar jag faktiskt, Falköping senast till exempel nu var, där betalar jag faktiskt hotellrummet på 1190 kronor tror jag det var. Jag betalar faktiskt 2 hotellrum. Till och med. Och, ja, ni skriver alltid att ni vill ha sovplats bla bla. Ja, men kommer du till en liten ort där det bor, där det inte bor mer än 600-800 personer, kanske 1000.
Då är det väl jättebra om man kan sova hos någon, eller hur? Det är väl bättre än att sova ute. Jag ser ingen fel i det. Det är väl helt normalt. Det är till och med folk som skriver och vill att vi ska sova hos dem, för de vill vara med oss. Vad har vi mer? Ja, ah, just det. Ni söker alltid skjuts. Vi söker alltid skjuts. Så kan ni någon köra dit och dit? Ja, har inte Håland taxi? Vem ska köra annars om inte någon som vill köra på? Vi kan ju inte köra när vi har druckit. Så jävla dumma huvudet är vi inte. Eller hur? Vet du vad skillnaden är med oss och dig? Att vi betalar för våra saker. Faktiskt. Du vill att folk ska donera pengar till dig. Fan på riktigt, jag börjar gråta. Folk ska donera pengar till dig, Alexander Hult. För att du inte kan köpa en egen kamera. Men vet du vad? För att jag tittar på dina klipp och säkert sett det första klippet alla fram till nu har jag sett. Och jag har skrattat så jävla mycket. Vet du? Bara för att jag diggar dig så jävla hårt. Så kommer den här. Nikonen blir din. Det är min kamera där. Den här har vi inte spelat in i serien med. Tyvärr. Men den är jävligt bra. Och det är bra HD-kvalitet. Allt är riktigt bra upplösning. Riktigt fet är den. Den här ska du få mig. Om du bara skriver mig på Facebook eller vad som är skriven adress. Så kommer jag skicka hem den här till dig. Du kommer även få med en hel väska med objektiv och det bland annat mig. Med det här objektivet på och kamerans kostar den här 11 990 spänn. 2 år sedan nog. Men den är jävligt bra. Kanske värd 40 000 idag. Du ska även få en ny dator att redigera dina på. För att det kan bli svårt att rendera ut om du ska börja på YouTube med den datorn du har. Om du ska använda den där kameran. Ska du få en Acer av mig. Ett halvår gammal. 6 GB RAM. 750 GB hårddisk. Dual core bla bla bla. Värd kanske 4-5 000 nu. Jag kan skicka henne till dig också, för jag är nämligen nöjd. Om du tänker på en sak till. Som du är så förbannat jävla blek också. Så skulle du kunna få ett solkort av mig på Meddo. 10 gånger solning. Då kanske du får upp en grund i alla fall. Om du inte är lite rörligt, för då kan du lätt bränna dig. Men då ska du få en solkräm av mig. Yes, det ska du få. Sen på det, om du tycker att det är jävligt jobbigt i solariet, att det är för ljust, ska du få ett par sprillans nya Ray-Ban av mig, vet du. Ja, det kommer du få med äktighetsintyg och hela köret. En liten duk du kan putsa på så det svettig ut. För du lär väl limma igen den där så mycket som du flåsar på dina video. Ska även få riktig guldkedja, en äkta. Den här kostade 1250 kronor. Den här senilkedjan. Den ska du få. Den tillhör glasögonen. Där har du ett värde av nästan 2800 kronor. Du ska även... Eftersom du kanske luktar skit efter solariet också, så kommer du få en jävligt bra parfym av mig. Den här köpte jag för 1900 kronor. Den luktar ruskigt gott, kan jag säga det. Den ska du få mig. Jag kan inte köpa nu. Du har fått grejer för ungefär 10 000 där. Vet du vad du ska få mer? Du ska få 5 nya kepsar. Av Caps of Sweden, om du skriver till mig. Som jag fixar för dig. Helt gratis. Allt kommer vara fraktfritt för dig. Det är bara för att jag gillar dina videor så jävla mycket. Och för att du är så jävla tung när du hatar på honom. Jävla tung. Fan alltså. Jag skulle vilja vara med i ditt sån här Hult hatarteam. Alltså. Det är så jävla maffigt alltså. Du ska få mer grejer av mig. Eftersom du har så jävla skit i t-shirt på dig. På alla jävla videoklipp. Så har... Ska du få den här av mig? En ny Ralph Lauren tröja. Som du ska få av mig också. Den kommer jag skicka hem till dig. Den där är inte ens använd den. Den kom direkt ur en plastförpackning. Vet du vad du ska få mer? Du kanske blir lite frusen när du går ut. Jag har tyvärr ingen jacka att ge dig. Så jag tänkte du skulle få min Armani morgonrock. Också. Kostar ungefär 3700 kronor. Dagens värde 1500 kanske du kan få för den. Jag tror jag
är beredd att ge dig saker för 15 000 här nu. För att jag gillar dig så mycket, så det är klart du ska ha grejer, begagnade saker. Självklart tycker man om någon. Ge bort allt gammalt begagnat skit, gör det. För då mår ju, då, jag skulle ju må mycket bättre om alla ni fans gav mig massa grejer. Nej, det skulle jag inte. Det skulle kännas jävligt tattigt. Jag är ingen jävla tattare som sitter och ber folk om att få pengar för att köpa en ny kamera. Är det där du vill hålla på med? Vad fan, skaffa en själv då för helvete. Vet du, du är så jävla mullig också, så du ska få min jävla träningscykel som jag köpte för 2 veckor sedan. Den får du fan i mig komma och hämta själv, för det behöver du nog fan motion. Vet du vad du ska få mer? Du är ju så förbannat jävla tunnhårig också, så du ska fan få min peruk, vet du. Vad säger du om det? Sveriges kanske kändaste peruk. Den här är med i vårat badavsnitt. Den ska du få mig. För att någon jävla hår verkar inte växa på skallen på dig. Vet du, tillbehör till den här peruken. Ska du få en sponsrad plattång direkt från Gustav. Yes, kan du sitta och platta, vet du, i dina filmer också. Kan du göra lite mer fjortisfilmer. Kanske du kan få lite tjejer som kan titta på dig också. Fan, du kommer bli riktigt snygg med det här. Du kommer bli nya Gustav alltså. Fatta vad brudar du kommer få. Du skulle veta hur många jag får. Skulle du kunna få mer? Alltså jag har inte så jävla mycket mer att ge dig faktiskt. Tyvärr. Nej, jag vill inte vara taskig alltså. Jag gillar dina filmer. Men vill du ha något? Vill du ha kameran alltså? Seriöst, den skulle jag kunna sponsra mig på riktigt. Alltså nu driver jag absolut inte. Jag vill att du ska fortsätta med dina filmer. Jag vill att du lägger ner med dina personangrepp. För de tycker jag är helt fel. Jag har pratat med henne, jag skrev med. Jag har bett om ursäkt. Jag vet om ursäkt tror jag att det är en jävla massa som jag har skrivit dumt till. För att det är jävligt omoget att hålla på så. Tycker jag själv, faktiskt. Jag har faktiskt ångest över att jag skrev så. Så jag har bett om ursäkt till allihop. Det är till och med vissa jag ringt till och bett om ursäkt. Så du vet det. Men jag har ju faktiskt inte snackat någon skit om dig ännu. Så jag är tacksam om du inte snackar någon skit om mig då. För... Ja, jag vet inte vad jag ska säga alltså. Men ja. Fortsätt med dina filmer. Skriv bara till mig så ska jag skicka hem något där till dig. Det där med att du ska få min träningscykel att du är fet och så, det menar jag egentligen inte. Det var mest för att spela rolig. Skämtade du? Om du fattar vad jag menar. Nej just det, du har ingen humor. Jag glömde det. Ber om ursäkt. Nej men du vet i alla fall vad... Vad jag tycker nu. Eller hur? Eller hur? Hultat här. Eller hur? Du vet vad jag tycker. Eller hur? Hult, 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 hult. Hulten. Kan du göra ett videosvar? Ej, du är lite förbannad va? Trycker upp en snus. Kom igen brorsan, härligt jobbat! Vi hörs, hojt!